Jag körde på lina, jag försökte skrapa ihop det till varv här. Jag kommer inte komma runt, jag måste in och byta. Fyra på soffa. Det är great. Har du lämnat session? Så är det när man inte sköter sig. Det är bara för att du har failat för mycket i kurva 1. Ja. Mm. Ja, ja. Oj, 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 oj. Det där, den där är... Ja, det är... Nej. Jag känner mig rädd på den nu. Ja, precis. Ja, det får man vara rädd på. Thank you.
sändning på 5G. Så är det en... Nej, jag tror inte heller. Hallå, hallå. Har du inte valt spectator? Jag kan skicka in dig gärna sen. Ja, du har varit spectator igen. Ja, nu har du Red Bull. Tobias. Ja. Okej. Okay. Skitbil. Ja, jag röstar på Tobias. Ja, jo, men han kör ju utan
Race Linear Assist idag också då. Ja, jo, men ja, vad roligt, ja, ja. Sändes det här live någonstans, eller? Jag har kört mot båda nämligen, så att... Vadå? 36 tror jag det var. Ja. Ska du köra hela loppet? Ja. Jaha. Men det är ju commitment ändå och ändå släpa med sig grejerna till hotell ju. Ja, det är bra. Ja, ska jag göra nu. Ja. Ja, denna veckan jag ska göra nu, men sen är jag Göteborg nästa vecka igen. Då ska jag försöka få med grejerna. Det är pluspoängen då. Ja. Ja, egentligen. Ja. Alltså dålig uppkoppling där. Det är... Ja. Nej, det var mot mig sista sekunden. Nej, men hon är 29 ju. Men det räcker ju. Nej, du är en halv. Ja. Fan, det är 18 spelare ju. Det är fantastiskt. Ja. Vad hittar man? Ja, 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 precis. Jag ska inte flytta mig. Nej. Man kan aldrig vara massor av inte. Ja, ja. Kom och gå där in, jag ska flytta för han. Ja, jag ska. Precis, jag ska inte. Nej, jag ska... Godin, han är faktiskt synd om han är så nog. Ja, ja. Jag ska inte säga, jag ska inte jävla med Godin idag, hade jag tänkt. Jag ska göra det. Jag ska göra det. Lite synd är det faktiskt om honom. Jag har också varit en del av hans tragedier. Ja, nej, jag ska vara snäll idag. Det enda vi saknade var Mossberg och Otto då, så fall. Ja. Ja. Det vet jag inte om det behöver bli. Ro på. Kan inte lova då. Känner ingen favoritcykling som kör Red Bull. Red Bull-ryggen, precis. Det är det som är favoriten.
Vi andra, vi är ju... Mm, vi är bara... Ja. Är det regn? Utan regn. Nej, men... ja, det var jävligt mörkt i alla fall. Nej, ingen regn, men... Det var här, jag glömde ju ställa in setup sist jag körde här. Engine fired. Where's that? Ja, en annan setup när vi nu. Jag ska köra om mig. Det är roligt att ha det här. Oh, det var något som stod där igen. Första kurvan. You've fallen down the order. You're now in P7. Så det var Martin. Eller vad gärna? Vad gärna då? Åh jävlar! Uff! Jag har smärt alla med en Red Bull som kom. Första kurvan här. Åh! Fuck!
We have 2 laps of fuel remaining. Ja, det kommer gå många vingar i kurva 1 och 2, känner jag på. So far, our fastest lap is a 1 minute 6.1. All personnel be aware, car leaving. Kommer jag på hot lap här nu? Alla är sista kommer ut och gått upp. Jag tar kontroll lite i backen. Jag tar bara på en mark. Jag tappar ett lite tid. Kör runt. Det var med teamordet för släktingarna. Tack mycket, Junge.
To your wing, suggest we box to change it. Okay, black flag, we're out of the race. Oh. Man får passa sig för att snurra i kurva 1 och blockera pitlane. Det var inget bra. Nej. Pitlåket. Det har väl hänt förr va? Har vi inte haft någon som gjort det? Fick black flag direkt. Ja, du försvann från listan. Va? Du försvann från listan, blev du diskad? Ja, disqualified. Jag vet nej, inte. Det fick han inte. Nej, den försvann. Alfa, fan vad det är det för? Vad dåligt. Det är en syn på inte ens att komma ut i depå nu. Håll koll bakåt nu. Där är på hot lap. Så, tack. Ferrarin. Där är din svit. Ja, det här ser inte bra. Ah, han också. Det blir nog en bättre tid. Helvete! Ja, ah, det var det kvar lite. Fan då! Ja, det är det bara. Fan, måste ha bättre koll i backstegen. Snälla. Ett clean fire kommer jag bara få. Jag hela jävla fastighetstalet. En gång i gång, men två gånger till helvete. Verkligen. Ah, jag får starta trea. Jävla skit, jävla. Fan, jävla.
fan också. Du tar mig i starten ändå, Tomsi, så ringer på den. Men det står ju såhär, min... Ja, teoretisk varvtid. Det var 1.03.3. Men på helvete. Jag har inga varv, jag har inga däck kvar. Jag bränta av det. Ja, jag skiter. Ja, precis. Man ska bara gnälla lite grann i början. Den är irriterande. Det är så enkelt att bara titta. Varför? Nej. Martin, är du på väg på ett varv till eller? Okej, då åker jag om det. Jag missade... Ja, tack. Jag missade nämligen, så jag måste hinna över starten mål igen. Jag snurrade i första kurvan. Nej. Det är skitsakta ute på gruset. Ah, ja, titta. Och det är en bal på slottet. Sjukt irriterande. Men 3 sekunder är mycket för den här banan. Precis. Det är... Det är 1 sekund per kurva.
Ja, jag hade inte tagit bärning i alla fall, så det spelar ingen roll att du varit i vägen där. Eller att du varit i vägen, det spelar ingen roll. Sol i alla fall. Ja, jag är färdig. Yep. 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 That's a strong start. Well done. In dig vårt kvart alltså. Gick det bra för er eller? Ja, och jag får. Jag är på banan igen. Bra. We can now use DRS. DRS now available.
We're trailing our teammate by 12.6 seconds. Be aware, there's an incident in the next part of the track. No overtaking through the yellow flags. Green flag. We're leading our teammate by 4.9 seconds. Caution, caution.
check your MFD for a new strategy option. Safety car, safety car. No overtaking. Reduce your pace. Keep your delta number positive as we form up. A new strategy is available on the MFD. Box this lap. Confirm change. Copy that. Box this lap. Understood. Stopping this lap. Release. Only one stop to go. One stop left in this strategy. Kommer kön här. Drop your speed. Our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Oj, oj. Ah! Vad hände? Ja, jag säger inte att ja. Att han bromsade så. Ja, du fick det va? Ja. Ja, jo, tack. Men jag tror att det kraschade inte, eller? Ja, ja, oj. Det där small och hände. Ja, ja. Right, pick up the pace a touch, please. We need to close to within 10 car lengths of the car ahead. Yeah. Fan, Pelle, du gör inget halvdant, du. Vad fan, du kraschar. Ja, så löser jag bra till innan. Så tråkigt. Och jag löser extra sjöja eller någonting. Sjöja. Sen gjorde jag ett misstag ett straff. Och sen när du gjorde ett större misstag. Lätta av tiden igen. Ja.
Ja. Ja, det kommer en till delta nu mitt på bara här. Jag vet inte om det blir för att det där är främst. Ja, nej. Alltså, du kan ta det lugnt med delta-grejen. Det tar typ 10 sekunder innan du måste ha anpassat dig. Så du behöver liksom inte ta ny bromsen, okej? Nej, just det. Nej, man kan ligga lite plus, ja, precis. Ja. Herregud. Det tar en stund innan du... Jag har inte om det där. Nej, men man kan ta det lugnt innan man får snabbt. Nu får jag att Martin att du ligger lite för långt ifrån. Så jag kan... Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. Vi skiter i det, för det blir så konstigt. Remember, there is no overtaking until the green flags. Safety car in this lap. Det är inte de platser man ska ta igen bakom säkerhetsbil. Nej, absolut att, inte. Så att det blir bara rörigt om man försöker. Nej. Det är skit. Nej, men det är helt rätt, för att det blir så jävla rörigt annars. Och så är det så lätt att köra in i varandra när man måste ligga hela tiden så tajt på. Nej, man får ju inte det, men det är inte där man ska, det är inte där man ska vinna racen. Nej. Ja. Starta brum. Ja, snart i alla fall. Ja. Okay, clear. Så du bara... Krasch. Nej, jag tror folk att... Fick inte fatta vad Martin såg. Ingen säkerhetsbil på den kraschen. Tvären, den jäveln. Det är inte upp och över. DRS has been enabled. DRS is now enabled. Green flag. Caution. Check your MFD for a new strategy option. Confirm change. Understood, copy that.
Okay, you're in the top 10. Grym racing här på 7, 8, 9 plats kan jag säga. Clear. We're approaching the pit window. You'll be on the mediums. We're not going to be able to run in this engine mode much longer. We're about a lap over target. Drop down to mix two soon.
box this lap. Yellow flag. Green flag. Box this lap. Jävlar. We're going to box this lap. Push hard on the in-lap. Complete, go now. Look after these tires now. We want to finish the race on this compound. Caution, caution. Okay, clear. Thank you.
car gap to the car in front is 7.5 seconds. Gap to teammate ahead is 30.8 seconds. You're increasing the gap on the car behind by 0.5 per lap. Okay, gap ahead is 7.7 seconds. VSC deployed. The virtual safety car has been deployed. We need to keep a positive delta here. Slow down, maintain a positive delta. VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Yellow flag. Jag tänkte nästan det. Att du kommer säkert lasta på här så då. Nej, vi startar, ja.
Nej, jag var jätteslö här i staden. Jag hade tittat på det lite där faktiskt. Sen är man ju livrädd på de här drive-throughna. The car ahead, but be aware that these tires need to last till the end of the race. Yeah, blah. Okay, clear. Ferrari runt hörnet. Det är så att det blir DNF det där. Har du sänkt däckerna på mig? Jag har aldrig kollat, hör du. Han har 58, han har 55 gram. Sextio. Ja, då har du köpt en bra. 40. Ja, 40, ja. Varför var det någon mer som skulle klara på en lapp 10? Vad är det? Så alla medium skulle hålla på en lapp 10. Okay, the safety car is out. The safety car is out. We need to form up at a reduced pace. Keep a close eye on that delta time. Make sure to keep it positive. Fan vad dumt det var att gå in i depå nu, kände jag. Kom igen här Lur, gasa på nu. Hallå. Go, go, go. Har inte hela dagen på oss. Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Overtake the safety car. You may overtake the safety car. It is waiting to pick up the leader. Vad är det? Ja, men jag körde Mats min. Jag tänkte på vad det heter. Jaha. Ja, det där. Är jag som skulle äta den, eller? Man blir helt tjockig på det jävla. Det blir nog ganska förvirrat. Jag vet inte vad som skärmet till dig. Vad sa skärmen till dig? Eller vad sa han? Att han skulle släppa mig, eller? Ja, är det helt hopplöst? Nej, det är sant. Det är skatt. Nej, vet du varför? Jävla bugg. Det var bara jag kom i kapten. Han har inte bestämt att han kommer att köra upp i den. Jag kom i kapten samtidigt. Då blir de ju gula när jag kommer. Ja, för han är ju... Jo, för han är ju för ledare, va? Du leder att hon ser. Ja, precis. Ja, du var aldrig på gång på att hon ser. Jag kommer ut i depån, vet du. Ska du inte? Hallå, så var nu. Var du inne på det? Japp. Jag satt och berättade till dig, fan du måste ju komma ut före mig om jag går igen. Och du stannar kvar. Ja, men jag gick in. Ja, kanske du vinner skiten där. Ja, det är 3 sekunder. Det är inte där kommer ut på honom. Ja, precis. Du och jag, ja. Nej, du får inte. Nej, precis.
Men hur fan kunde du komma ut efter mig då? You've been ordered a time penalty for that last incident. Nej, det är så. Du hade inte ett fasen i det, nej. Nej, men då ser du... Ja, det gör jag. Ja, precis. För annars så sa ju till det på som var egentligen. Safety car in this lap. Det känns det var något. Let's make sure those tires are up to temperature. And remember, there is no overtaking until the time line. Stay in position until green flags. Nej, precis. Det är jag för dem, för det spelar sig bra. Ja, precis. Oj, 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 oj. Green flag. Oj. Det ringer där. Det ringer där, eller? Whoa, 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 whoa. Helvete! Jag flög, ja! There's three laps of fuel remaining. Du svängde in i mig, ärligt säga. Okej, vi kan kolla på filmen sen. Du tappade ut bilen, och sen är det inte banan igen ju. Fuel is looking really good. You're managing it well. I'm not going to go. Okay, the stewards have now enabled DRS. DRS is now online. The car in front is 1.7 seconds. Yeah, that's me. I'm sure you'll hold it. Är det tid? Jag skojar va? Jo, men det visste jag. Men jag visste att det är lite för tidigt, men jag var nästan säker på att det skulle funka. Jag tänkte köra sakta där och se vad du gjorde, men ja, jag vet. Du fintar mig. Ja, så väntar jag. Jag visste precis vad du gjorde, så väntar jag. Fick du varning på den eller? Nej. Säkert. Det visste,
Nej, men det visste jag också sen tidigare. För det är sjukt det gäller. Man kan gå rakt över röda. Ja, riktig fuling. Ja, jag såg att du väntade, så tänkte jag. Fan, du väntade, tills jag såg. Nej, det var snyggt. Ja, nu ska hon safe till karen, så ändå är det som vanligt. Eller som vanligt, men det går inte lite safe. Nej, hade jag tagit trea då, hade det varit... Ja, jag vill... Som det är. Åh, titta, McLaren! Jävlar! Bra! Bra, Niklas! Ja, men... tyckte jag att jag körde oschysst där, eller? Jag? Nej. I kurvett där. Åh, en tusendel, atomen. På fastest släpp. En tusendel på fastest släpp. Är det sant? Yep. Ja, du. Det är ju... Där var jag också. Jag snubblade på mållinjen idag, kan man säga. Allt såg så bra ut. Åh, jävlar, en tusendel där, precis. Satan. Ja, vi är ganska jämna. Mm. Kul. Mm. Ja, så är det. Här är fyra. Ja, snyggt. Vilken Ferrari var det som hade snurrat i näst sista kurvan där som vi höll på att köra in i? Ja. Ja. Vad är det? Alltså, ja, det var faktiskt mitt fel kan man säga, men jag kunde inte göra så lite åt det andra sidan. Jag kände mig lite oskyldig den här gången faktiskt. Ja, jag var lite nervös där när du fortfärs över mig vid, ja, där nere. Vad fan, varför kurva? 8 kanske. Ja, precis. Tänkte jag, fan, det smackar in i dig, tänkte jag. Ah, ja, okej. Okay. Ah, schysst. Men jag ska släppa det så. Men du... Var kom det nu då? Ah, underbart. Underbart, ja. Underbart. Ja. Ja, tack för då. Ja. Ja, det är gött. Ja. Oh, yeah.